I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. God morgon min älskliga och välkommen tillbaka till en ny vlogg. Klockan är just nu 8 och det är lördagen den 25 februari. Jag befinner mig just nu i Halmstad för idag är det Tjufkon! Första Tjufkon-stoppet för 2017 och jag är så taggad. Så nu hade jag tänkt att smörja mitt ansikte, ta mitt smink och sen ska jag bege mig till Thomas och Kylies rum. Because it's Kylies birthday och vi ska fixa oss tillsammans. Okay. Jag var rädd jag blev. Du bara hade alltså en kamera innan eller? Ja, typ. Jag har inte varit med kameror, jag gillar inte. Look how pretty. Alltså den är skitful. Mm. Jag hade använt alla typ förutom den i mitten. Den använde jag. Och den gråa hade jag använt. Jag den och sen bara nej, fick jag den över, jag fick panik. Mm. Looking good, birthday girl. Okej, då är vi redo och fixade inför Tjufkon Halmstad. Jag tänker att jag gör en liten OTD. OTD. Nej, OOTD. OOTD, tack. OOTD senare för att man ser lite dåligt nu. Kylie sitter här och försöker få på sina lösningfasar. För bussen går om 15 minuter så att vi ska snart börja bege oss neråt. Vi är på 7:e våningen. And this is our view. Så tänk 12:e våningen. Det är så jävla högt upp. Okej, okay. Jackan är från Zara. Tröjan är från Wish. Stumpbyxorna är från Mad Lady. Byxorna här tror jag är från Chiquel. Skorna Puma. Ryggsäcken Zara. Okej, nu är vi i bussen. Alessandra, då är du. Barely. Ja, barely. Ja, det är runt alla. Va? Jag må leva ut i 100 år. Jag visst ska leva. Jag visst ska leva. Jag visst ska leva ut i 100 år. Okej, nu har vi fått våra badges och sen har vi tagit gruppbild med VIP-vinnare. Tagit, vad mörkt det är. Så nu ska jag och Mikael gå och hitta några snygga selfie-ställen och ta lite gorgeous pictures. Men vi får inte glömma att ta av oss badgen på bilderna. Bilderna. Fan, det alltså de bästa blev ju ändå när man satt liksom. Mm. Nej, jag blir jätteorolig. Men sluta, vad kör. Jag vill bara ta när jag sitter. Ja, men ta bara när jag sitter då. Okej, vänta, jag måste börja upp den här tröjan så inte den. Nej, jag vill inte. Jo. Fan, vad irriterande. Nej, jag får panik, jag vill inte. Skitfullt, ja. Alltså, jag vill hamna liksom rätt i ljuset. Så ja. Oj, jävlar vad ljus, okej. Fuck, vad ljus det var! Det där vi ser. Alltså vi hittar världens jävla fotosession. Yes. Alltså, det är så jävla fint. Så bilderna kommer lägga upp på Hello. Instagram. Så glöm inte att kika på dem. Yes, vi. Yes. Photoshoot time. Alltså bästa, det är fan bästa jag har varit med. Skit, snyggt ljus. Okej, okay, nu ska jag testa. Jag blir typ glansig känner jag. Ja. Yes. Nu har vi... Nu har vi haft vår lilla photoshoot. Vi ska ta fler. Work, alltså. Give me five. Yay! Yes. Jag får ta fler sen. Looking good. Det är alltid så här, man tror att det är så glammigt och sen så bara... Glam life. Trash. Glam life of a YouTuber. We launch on the street. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Droppa! Det är så fina. Nu ska jag, Lovisa och Ella ha en sexpanel. Åh, kolla, jag fick en liten present. Vad fint! Okej, då har vi precis haft vår sex- och samlevnadspanel. Så nu ska jag, Thomas, Amir... Vem är det mer? Det var Ebba. Ebba.
Vi ska ha lifestyle-panel. Fan, de har gått i sönder. Det är jävla inte lätt. Då. Du. Du. Oj. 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 Vad den är som skulle hålla på för dig. Okej, för att jag... Du. Absolut. Du. Vi får spela det med lite. Jag kissar nu bara. Jävlar. Panel nummer två, här kommer vi. Thomas, ska vi ha sekreterare? Vi ska ha panel nu. Vad ska vi? Så. Om lite live panel. Det löser vi. Yes, mama work. Yes, work. Välkommen. Ja. Det blir skitroligt. Det gör jättebra hittills. Så jobbet av två bloggar. Sluta prata, jag fattar. Nej, men jag gillar, alltså, det var väldigt så här, bra frågor, väldigt öppna. Väldigt öppna. Det var inte, bara... inte en enda stel fråga tyckte jag. Det var lite hur mycket pengar har ni? Den var lite... Man bara, oh, none of your business. Man bara, fast jag svarade ärligt, inte så mycket som en Ja, men alltså man vill alltid ha mer pengar. Man vill ju alltid ha mer. Okej, nu ska vi köra en What's in my mouth challenge. Ska vi göra? Se på det! Jag känner det. Kolla in min ska. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Ta emot folkets jubel här nu då. Jag bara, oj gud, oj. Jag kommer, hej. Nej. Ja. Jag kan inte göra någonting. Kan någon med göra volt eller någonting? Visa, jag vill filma. Oj jäklar, nej. What the f- 10 poäng! Det är inte nu, om 10 minuter ska jag meet and greet. Åh jäklar, jag fick det där på film. Så nu har jag varit ute på golvet och bara snackat med folk. Ja. Hej, jag ska ta bild om 10, men om 20 minuter har jag vid Tele2. Eller Telenor. Oh my god, goals! Alltså jag älskar detta. Det är typ sockrade popcorn. Så jävla gott. Och sen blå, skitfina. Love it! Let's go.
Nästa gång vi ses är på scenen. Jo, det är väldigt mycket. Som sagt, det som är här med så Då är vi klara för dag. Ja, jättetrött. Skåne represent. Skåne represent. Jag har fått ett diplom för jag är bäst på att ha saker på munnen och känna igen vad det. What's in my mouth, chat? Yep. Because she's a king of what's in my mouth. Yes, jag vet vad jag har i munnen. Vad har du i munnen? Just nu ingenting. Du, vi är tillbaka på hotellet och jag har hämtat lite chips på rummet. Så ska jag hämta Lucky. Lurisa, och sen ska vi åka upp till Mikaels rum. Detta kan jag inte med i vloggen alltså. Okej, nu så ska vi partaja lite, sen ska vi ut och fira Kylie. Och Lovisa testar. Nej, filma mig inte, jag säger bara det. Men du kolla. Lovisa testar mina kläder just nu. Nej, alltså, oh my god. Jag ser som att jag ska med en ensam mamma sö. Tyst. I alla fall. Ensam mamma sök försöker jag vill bara tacka för att ni kollade på Langs vlogg. Och så ses vi nästa. Hejdå.